allihopa och välkomna tillbaka till kanalen. Det är nämligen så att jag tänkte berätta lite rolig sak idag. Och det är så att den 28 januari kommer första avsnittet av den nya Karin-serien. Eller Karin-säsongen. En ny serie är det ju inte. Men en ny säsong av Karin-serien. Och ja, hoppas verkligen att ni kommer bli glada. Och jag hade bara tänkt säga det. Och jag vet inte vad ni gillar mest, om ni gillar att se Karin eller mer trillingarna. Men trillingarna kommer faktiskt också vara med, alltså trillingarna Max och Melvin och Milou kommer också vara med lite. Men det handlar ju såklart mest om Karin och hennes familj för att Karin är huvudpersonen. Jag kan inte avslöja så mycket, men jag vill att den ska bli överraskad helt enkelt. Men det kommer i alla fall komma varje tisdag, en gång i veckan varje tisdag. Och det börjar den 28 januari, vilket är nästa vecka. Så att, ja, jag hoppas att ni kommer tycka om den och hoppas att ni kommer med att vilja följa den serien. Tyvärr går det inte att kommentera. Och jag, som sagt, jag ska göra en video och prata lite mer om det. För jag tycker det är väldigt tråkigt. Jag är väldigt, väldigt ledsen. Och tappar motivationen för att jag får ingen kommentar. För ingen kan kommentera. Men om ni vill skriva någonting till mig. Eller bara skriva någonting till mig. Eller undra vad jag håller på med. Så har jag faktiskt Instagram. Och jag heter LPS-tyvärr på Instagram. Så ni får jättegärna gå och följa mig där. Och jag skulle bli jätteglad om ni ville skriva något till mig. Vad ni tycker om videon eller så. För att jag, som sagt, inte kan, att man, det går inte att kommentera här längre. För då skulle det ge mig mycket mer motivation till att fortsätta. Sen får jag se hur jag gör fram till det. Jag har absolut ingen aning. Men ja, det är i alla fall de två sakerna jag tänkte säga. Så ja, jag hoppas att ni blir glada. Ses i nästa video. Hejdå!